Nu kör vi. Kan du klappa? Ja! Woo! Hej! Hej! Idag har jag en gäst och hon heter Keo! Idag ska vi köra en... Klara, testar! What is this challenge? Så idag kommer jag att få känna på 5 grejer som Keo har valt ut. Och så ska jag gissa vad det är. Mm. Och jag har varit väldigt noggrann och jag har ansträngt mig för att du ska få en så härlig upplevelse. Okej, vad konstigt det lät så. Okej, men jag tar på mig den här mössan då. Är du redo? Jag är helt redo. Jag är fan taggad på detta. Jag är taggad som i Hälsingland. Åh, härligt varmt och mörkt det blev. Ja, oh, this is perfect. Hur går det? Första saken. Ja! Detta bits inte. Okej. Okay. Och den är väldigt snäll. Okej. Så du måste vara försiktig med den. Alltså den är väldigt ivrig. Okej. Och han heter förresten Morris. Okej. Så du får. Okej. Klappa. Ah! Jag vill hålla i här. Vad är det här? Jag vill hålla i här. Morris. Är det en liten sko? Ja. En toffla. Ja. Såhär folkdräkt. National. Jag vet precis. Medan ni alla har Converse så samlar Keo på detta. Mm. Hipster. Kör vi nästa sak. Yep. Bra. Yes. Taggar. Nej, det är lätt. Oj, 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 oj. Flyger den? Nej, det var du som höll den. Åh, gud. Åh, är det ett VHS-band? Ja! Jag visste inte ens vad det hette. Jag skulle säga såhär tjock svart låda. Och så är det Djungelboken också. Nej, vet du vad? Det var min absoluta favoritfilm när jag var liten. Jag kunde se den såhär 3 gånger om dagen. Jag kunde alla repliker. Havet är djupt. Fast det är inte Djungelboken. Jag är inte. Nej, det där är Ariel. Sjöjungfrun. Är det Sjöjungfrun eller Djungelboken? Eta myr. Det där är Djungelboken. Det där var bara uppvärmningen. Nej. Okej, kör fram. Va? Kastar man den på en kompis på snöbollskrig så blir det ingen glad. Det är en sån liten massage. Ja. Vad är det? Ja! Ja! Jag kunde inte komma på något. Något ansikte. Åh gud, det var skönt. Vad är det saken? Fjärde. Vad är det, en sån där dock? Låt det på zoo. Vänta, okej, vad fan heter det här? Jag klarade inte en sak på det, så du måste komma på namnet. För Clara var väldigt elak mot mig. Gud. För jag var tvungen att komma på namnet. Det är inte Bratz och inte Barbie. Ba eller ma. Alltså svenska känner till det som babu. Really? Babushka. Ja! Är det babushka dockor? Babushka dockor. Ja, just det. Jätteduktig. Vad heter det i Ryssland? Matruska. Matruska. Jag vet inte, ni svenskar har fått något om bakfoten. Så ni kör bara, nej, vi har uppfunnit själva, de här är babushkorna. Babushka. Ryska är sånt underbart språk. Jag kan ryska nationalsången. Kom. Eller jag kan inte orden, men jag kan... Och sen kan jag inte mer. Visst är det bra? Det är det finaste någon har gjort för mig. Okej, sista grejen. Vad gör du? Vad är det här? The fuck? Det måste ju vara någon leksak typ. Så här leksaksorm eller någonting. Eller? Nej? Nej. Jo. Ja, det är det. Jag bara, okej, är det något köksredskap eller? Åh, du vet inte, det var en kabel. Har du tänkt se på sakerna? Ja, det vill jag. Oj, shit. Alltså, du ser väldigt tipsaktig ut nu. Hade du också såna mjuka såna här som var typ i silikon? Ja, som man kastade på varandra. Ja, som man så hade som ett snöre typ. Och så blev de förbjudna på skolan för att man kunde strypas. Kan inte vi sjunga Djungelboken? Hur låter Djungelboken egentligen? Är inte havet djupt? Nej, det där är Lilla Sjöjungfrun. Hipp hurra! Nej. Var nöjd med allt som livet ger och allting som du kring mig ser. Glöm bort bekymmer, sorger och besvär. Nej, för vet du vad? En träorm gör ju inget land. Var nöjd med livet som du lever här. Och efter ni har kollat på den här videon, sök på Keo Beatbox Fantastic Girl, så kommer ni till mina beatbox covers.
Du har lite att lära. Och vill ni se på fortsättningen av våran What's is this tag, så kan ni kolla in på min kanal och, eller klicka på mitt beautiful face right now. Så kommer jag att få känna på olika saker som Klara har valt ut. Exakt. Och det blir inte så trevligt. Det blir väldigt trevligt tycker jag. Jag lägger en länk i beskrivningen också för er som är lite så här. Jag vet inte, vill se det så här. Framför sig så vet inte bara klicka på att ni gillar. Ja, nu ska jag gå och Klara och leka. Och så får vi hoppas att ni gillade videon och ge Klara en tumme nu, för jag tyckte det var en jättebra video. Och hur brukar du avsluta dina videos? Hejdå. Hejdå.